drar den här, vad heter snickarens bästa maträtt då? Jag vet inte. Blankstek. Alltså. Har du någon till på G? Vi kan väl dra... Vad sa majonnäsen när människan öppnar kylskåpet? Jag vet inte. Close the door, I'm dressing. Vad heter elektriens bästa krydda? Jag vet inte. Kanel. Hey. Oh, Leo. Har du någon mer i bakfickan? Ja, eller tänka lite. Vad har vi? Adje tvingar mig att dra den, här ska han slå mig, sa han. Ja, jag hörde också det. Vi kan väl dra den här, vi kan dra blondinskämt. Vad är det för skillnad på blondiner på tofflor? Jag vet inte, tofflorna, eller va? Ja, vad är det för skillnad? Men ja, precis. De är båda kunna sätta på, men inget man går ut med. Ja. Har du någonting mer, eller är det slut på Leos roliga timme? Vi kan väl ta typ vad heter det skilsmässa i Göteborg? Jag vet inte. Päronsplitt. Vad? Jag fattar inte. Päronsplitt, man säger ju föräldrar päron. Jag fattar inte. Men det lät roligt.